Hej. Så här, nu ligger jag i sängen. Så här, jag ska sova nu. Så här, klockan är typ... Vet jag inte någonting säkert. Men i alla fall, jag ska gå och lägga mig nu. Jag ska till stan med min kompis. Jag tror det blir 10 eller så blir det mycket. Eller det blir nog i alla fall. Jag ska till stan. Stan är öppet imorgon och jag bara får mina pengar imorgon. Så jag tror jag får, jag vet inte, 400 någonting. Jag vet inte, men jag ska köpa min eyeliners och så. Så hörs vi i alla fall. Det kommer säkert upp en video imorgon om vinnaren från giveawayn. Den har redan kommit, men vi får se om hon hör av sig. Annars blir det någon annan, för jag har fortfarande lapparna kvar. Så ha det bra. Hejdå.